från medeltid till renässans. Och 500 efter Kristus tar den period i historien vi kallar för antiken slut. Den övergår i en annan period som vi kallar för medeltiden. Under den period som vi kallar för medeltiden pågick en maktkamp mellan å ena sidan den katolska kyrkan och å andra sidan kejsare. Samtidigt ska man komma ihåg att kristendom var den religion som såg som den enda religionen under medeltiden. Under den äldre medeltiden som varade mellan 500 efter Kristus till 1000 efter Kristus har man stora folkvandringar där människor bytte plats att leva på. Den äldre medeltiden kallas därför bland folkvandringstiden. Under perioden härjade pesten i Europa och man fick som en följd av den många som dog. Samtidigt hade det västromerska riket fallit sönder. I det arabiska väldet blomstrade dock både handel och kultur. Högmedeltiden varade mellan åren 1000 till 1300. Under den här perioden blev jordbruket allt effektivare. Att jordbruket blev effektivare genom utveckling av nya metoder och ny teknik gjorde att befolkningen kunde växa. Handeln ökade under den här perioden under medeltiden. Senmedeltiden varade mellan åren 1300 till 1500 och redan i början av den här perioden såg man en minskning i takten av ökningen på befolkningen i Europa. Klimatet under den här perioden blev kyligare och detta ledde sig inte ut till missväxt och svält bland befolkningen. När digerdöden slog till år 1347 ledde det till att en tredjedel av befolkningen i Europa dog. Digerdöden är den värsta pandemi som har drabbat mänskligheten som vi känner till. Man räknar med, som det framkommer förra bilden, med att en tredjedel av Europas befolkning dog i digerdöden. Det motsvarar cirka 15 miljoner människor som dog bara i Europa. Digerdöden gav svåra smärtor på den som drabbades under några dagar och därefter inträffade ofta döden. Vissa städer drabbades så hårt att det helt blev lämnade åt sitt öde. Vi fick en renässans för de tankar och idéer som funnits under antiken. Därför talar man ofta om denna epok som renässansen. Under perioden kom Martin Luther med sin kritik mot den katolska kyrkan och Gutenberg kom med tryckpressen år 1450. Katolska kyrkan kämpade emot både Martin Luther och tryckpressen. Man förlorade då man inte kunde få kontroll över den spridning av information som tryckpressen möjliggjorde. Naturvetenskapens genombrott ledde till att man började ifrågasätta den katolska kyrkan under upplysningen. Det var inte Guds existens man ifrågasatte utan hur kyrkan valde att utöva sin makt och sitt inflytande. Montesquieu menade att staten borde styras av en makt som fattar beslut om lagar, en som verkställer lagar och en som dömer utifrån lagar. USAs politiska system, Vita huset som verkställer lagar, kongressen som beslutar om lagar och domstolar som dömer efter lagar är ett exempel på hur Montesquieu haft inflytande i vår tid.